Hej och hå. Det är min första videoblogg någonsin. Här sitter bilen på väg hem från stan och kör med min Merzu. Vad ska jag säga? Det är som någon föreslår att Morten satsar på att blogga med video så här. Nu gör jag ett försök då att köra bil och filma på en och samma gång. Så jag har mycket att säga, men kanske jag måste återkomma när jag har mera fokus. Men klart att här sitter man i bilen och har taklucka, som ni ser. Och det är fantastiskt att kunna se upp mot syn när man kör. Solen skiner, det kan vara typ en 29-30 grader. Och den här bilen har ingen AC, air-condition, utan man får köra med fönstren öppna och glatt humör. Det är så. Så, jag ska återkomma mera senare, men nu ska jag bara säga hej och ha en bra dag. Yes, bye bye. Paus.